Hjärtligt välkomna! Hörni. Vi ska prata money management. Hur man hanterar sina pengar när man nu handlar lite mer frekvent. Med mig i studion har jag Eka Lundin, trader, som till vardags sitter och handlar väldigt frekvent där money management blir en väldigt central del. Och jag tänker att uh, vi börjar egentligen med att ställa frågan. Vad betyder money management för dig? Money um, management för mig är ju väldigt mycket om min riskhantering. Hur jag placerar mina marker på marknaden. Hur jag hanterar vinster och förluster. Hur, ja, men riskhantering, kort och gott. Och om vi börjar med då, marker, pratar du lite som. Du, det blir väl lite din vardag att du har det här kapitalet. Det ska du fördela ut i så gynnsamma trades som möjligt. Så då blir min fundering. Hur bedömer du hur mycket pengar du ska eh, engagera i varje trade? Det beror på allt ifrån hur mycket jag tror på min analys. Mm. Hur min magkänsla är för stunden. Hur jag mår. Väldigt många aspekter beroende på hur mycket jag vill köpa och sälja för. Mm. Det beror på likviditet, volatilitet. Många många aspekter att ta reda på. Det är verkligen! Och ja. Då blir ju en följdfråga... Det här låter ju inte som att det är superkvantitativt. Jag tar tusen spänn i varje trade. Eller... 10 av eko i varje trades utan Det låter som att det är mer än en flytande... Ja, det varierar ja. väldigt högt. Och hur har du kommit fram till den? För En del förespråkar ju det här väldigt, väldigt systematiska. Du ska aldrig riskera mer än så mycket nej. procent av ditt totala kapital. Nej. Hur hanterar du det förhållningssättet? Uh, nej men det, det är ett väldigt bra förhållningssätt att kunna köra sådant här procentuellt. Uh, men i praktiken så är det ganska svårt att applicera tycker jag. Då går det mer på mycket erfarenhet och hur din känsla är. Hur du ska kunna fokusera rätt och inte ta för mycket för att du ska kunna bli rädd och sånt där. Så det är mycket fokus på att... Hur man kan hantera den positionen tycker jag är mer viktigt än just att jag ska riskera 2 procent för att få fyra eller vad det nu är. Så det, det varierar. Ska jag Men för dig så blir det väl ganska viktigt att hela tiden tänka på hur mycket kan jag potentiellt tjäna och hur mycket kan jag potentiellt förlora? Ja. Det är mer där som ditt fokus ligger. Ja, jag tittar inte så mycket på hur mycket jag äger i en specifik aktie eller hur stor min exponering är i terminen till exempel. Nej. Utan det är mer fokus på hur mycket förlorar jag om den går ner dit och jag måste sälja eller hur mycket tjänar jag på om den går upp dit som jag vill att den ska upp. Då. Ah, okay. Så rätta mig lite om jag har fel nu. Men jag ser det lite som att du har din strategi, din edge som du handlar efter. Och, och den ger en signal för dig att nu börjar jag gå lång i det här instrumentet. Money management blir ditt sätt att hantera då. Okej, okay, jag har potentiellt den här vinstmöjligheten i den affären. Och här nere någonstans där ser jag att där skulle en potentiellt kunna hoppa ner till, men inte mycket längre än så. Uh, det, och det liksom blir filtret för dig att ta position. Är ja. det någon form av rätt tolkning? Ja, precis. Så det är ju den första analysen. Och Sen är det då, okej, okay, hur mycket vill jag tjäna kontra hur mycket vill jag förlora? Då? Mm. Och så jobbar du en position utifrån det. Och den här förlustnivån, för den blir ju... Känns det som mer viktigt att tänka på än kanske den potentiella vinsten? Ja, det, man ska väl inte kanske lägga fokus på hur mycket jag ska förlora eller kan förlora. Nej men det är viktigt att göra det ja. och det ska väl vara en, en bra eh, ratio mellan vinsten och förlusten. Så att du kalkylerar det på det sättet. Jag tänker det lite så här. man vill inte heller bara hålla på med förhoppningstrades i form av att jag kan tjäna så här mycket och sen missar förlusterna. Men är du så stenhård på förlustsidan? Vet du att där kommer jag dra stoppen? Eh, Eller är den lite flytande också? Den är absolut flytande och eh, till både gott och ont. Mm. Eh, det kan vara andra som har en stopp på samma ställe, och så då kan det gå väldigt fort. Och sen, det blir någon typ av botten-ur, eh, lite fel i marknaden. och det kan man, Är man kylig liksom, så kan, ju det, kan du vända det till din positiva sida. Då. Okay. Eh, men det är också riskerat att det går ännu mer, ännu mer. Då. Okay. Så du försöker inte jobba med någon supertydlig stopploss? Nej. du, utan du vissa, säljer gärna? Ja, i vissa ja. specifika trades. Absolut. Ja. Ja. Men rent generellt så... Inte. Nej. Nej. När, när man liksom diskuterar det här så märker man ju att det blir inte något superregelstyrt. Utan Nej. det är väldigt mycket en färdighet. Och, och jag kan tänka mig att du har lagt otaligt antal timmar att fundera över och framförallt erfara hur du har kommit till den här punkten du är idag. Ja. Och Du sa lite inledningsvis att det beror också beror hur känslan ja. idag. Så, så det liksom psykiska välmåendet och dagsformen påverkar också positionsstorleken? påverkar mig väldigt mycket. Eh, är jag i lite en liten sämre period, handlar lite dåligt, då brukar jag mer fokusera på att ta det lugnare. Ta mindre size. Eh, jobba mer processen än att tjäna tillbaka förlusten. Eh, det ja. fungerar ju oftast inte att jaga tillbaka, utan... Ta ett steg tillbaka, handla för lite mindre och bygga upp ett självförtroende. Okej. Okay. Mm. Ja, men den är bra. För den är otroligt viktigt. Pengar kommer ju beröra oss eh, mentalt, oavsett om ja. vi vill eller inte. Följdfrågan på det blir ju då, hur kan man “siza” upp? För det är oftast det... Många som har börjat komma igång med sin handel, eh, kanske har börjat göra lite affärer och börjat göra lite plus, vill ju försöka ta lite större positioner. Men det kan ju vara en ganska jobbig mental barriär emellanåt. Hur hanterar man sånt? Har det varit naturligt för dig att hela tiden “siza upp” ju bättre det har gått? Eller hur har du liksom hanterat den um, utvecklingsperioden? Det finns väl en, en, liksom en process som sker ganska automatiskt också, tycker jag. Mm. Som man inte reflekterar över. Um, och det är en bra process. Det är ju den process som du vill ska gå. Samtidigt så vill du ju pusha dig själv. Mm. Det är ju någon typ av tävlingsinsikt om man vill bli bättre till exempel. Ta det till nya höjder. Um, så det, det finns ju heller ingen definition på att nu ska jag öka med en procent för att mitt kapital har ökat med en procent. Okay. Utan det är också tillbaka till varierande hur mycket du mår och stället här, eller hur du mår. Ja. Mm. Men har det varit naturligt för dig i, under tiden det har gått bättre, kapitalet har vuxit, har du då också sizat upp? Eller? Ja, men det har jag väl gjort. Ja. Absolut. Men jag sitter ju inte och tänker på att åh, nu har jag blivit 10 procent rikare och nu ska jag gå in på så, utan Man jobbar ju eh, mer konkret eh, för varje trade och känner att ja, men här kan jag gå in med lite mer. Eh, för jag känner mig bra säker på den positionen och så vidare. Ah, Okej. Okay. Mm? Någonstans, om jag försöker tolka det så blir det väldigt, väldigt individuellt. Det finns, För dig känns det som att det finns inga tydliga... Så här bör man alltid göra och så här bör alla göra. utan det blir högst individuellt. Vad har du för strategi? Hur är du som person? Gillar du risk eller vill du inte ta så mycket risk? Ja, men precis. Och det är ju också... Edgen och strategin är ju och ska vara väldigt individanpassad, tycker jag. Ja. Man jobbar helt olika och därför finns det ju inget rätt eller fel, tycker jag, på att, hur du ska hantera din mind management. Utan det är ju, det ska utarbetas utarbetat utifrån din riskvilja och strategi. Om du skulle avslutningsvis försöka ge med tittarna lite tankar och erfarenheter som du har ansamlat under din tid som du har handlat just gällande kring money management. Finns det någonting du kan kasta med för att lyckas så mycket som möjligt? Eller om det är någon fallgrop som du gick på tidigt som man skulle kunna undvika? Men jag skulle fokusera på att fokusera mer på vinst och förlust i varje trade än vad du kanske har köpt i underliggande värde. Det handlar om att tjäna pengar och det ska du då göra med en bra ratio. att Förlusterna de ska vara små och vinsterna ska ha chans på att vara större. Ja. Så fokus på det. Har det gått sämre en tid, ta ett steg tillbaka. Handla för lite mindre pengar. Försök bygga upp ett självförtroende och skapa en bra process, så kommer sizen sen igen. Ja. Mm. Grymt! Stort tack för att du kunde medverka och stort tack för att du kunde dela lite tankar och idéer kring money management. Hoppas det har gett dig som tittare lite mer kött på benen och framförallt lite mer bara hur Eka resonerar. För som vi sa tidigare, det finns ingen exakt rätt väg. Så här bör alla göra, utan det är ju högst individuellt och, och framförallt hur man som person är att hantera sin strategi och sin handel. Verkligen. Vi säger lycka till med tradesen och så ses vi igen i nästa klipp. Tack så mycket!